Välkomna boys till första YouTube-videon på kanalen här. Jag tänkte köra en 50 euro versus time spinners idag. Får gärna kommentera om ni vill se någon annan slott i framtiden. Jag tänker att vi kör med featurebet på. Och så kör vi 08. Så kör vi. Det kommer nog inte vara så mycket klippningar i den här videon. Så vi får hoppas att vi kan catcha en bonus helt enkelt. Det hade varit jävligt kul. Kom igen då. Vi stänger av den här och så kör vi 06 istället. Då är det på högre bet size. Lyckas vi ta oss in så är det på en bättre stake i alla fall. Jävlar, vilken hit. Så ja, snyggt. Bra att vi höjde. Hoppas att vi kan spinna in i en bonus också. Det hade varit kul. Får gärna säga vad ni tycker om det här konceptet, om ni tycker att det är roligare med streamsen eller om det är kul med såna här videos också. Det hade varit jävligt kul om vi fick se en bonus här på videon. Kom igen då boys, låt oss catcha en bonus, det var kul. Kom igen då time spinners, ge oss en bonus. Nio till. Han kan paya helt brutalt i två bonusar. Kan paya helt brutalt i den här slotten om man har får dem på online, så det är basically också. Nej, kör på 50 till då. Kan man köra superturbo eller? Är det någon skillnad? Ja, det kunde man. Satan. Kom igen då, släpp in oss i en bonus nu, time spinners. Åh, multi på det där. Kom igen då. Två igen. Bonus. Så ja. Okej. Okay. Kul att se en bonus på video. Kom igen då. Peja. Bra här. Bra wild. Kom igen. Helt okej. Okay. Första setup. Behöver fler här på rad bara. Inte dö nu snälla. Nice. Bra multis. En upp på de här också. Får vi en här nu så är det insane. Någon här. Snälla.
Nej, inte dö, snälla. Träffa mer. Nej. Fan. Jag hade aldrig kunnat peja sjukt alltså. Vi har ingen line här dock. Det är lite farligt. Wild. Aj. Det är inga lines. Aj. Aj, vad tråkig bonus. Alltså lines en pejer dock. Och så får vi en full line med något på den här så. Ja, det är full line igen i alla fall. Vi tar väl det antar jag. Aj, vi får ta det där. I guess. Vad vann vi? 21 eller något. 25 euro, det är ändå helt okej. Det blev inte en hel död video i alla fall, det är kul att se. Vi hyr till 08, kör vi igen. Hoppas att vi kan komma in i en till bonus. Där fyller symbolen peja mycket. Men nu. Åh jävlar! Bästa symbolen, den måste vara huge. Oj! Såja! Vilken jävla basic. Satan vilken video. Vi kommer lämna på 150 som första video. Så är det lite profit. Kan vi smälla en bonus också. Gör så här. Sätter på den här. Ner till 150. Nej, nu behöver vi inte ha turbo på. Landa bonus. Uff. Det är helt okej igen det. 3 euro bara men. Oj! Oj, det här är bra hit. Är där en live? Åh, 71! What the fuck? Ja, vi drar på 200 då. Åh, snälla. Åh, det hade varit så sjukt. Åh, bonus också! Holy fuck! What the fuck är det för första video? First video, very lucky. Oj. Kul att se. Nu lär vi inte få en enda wild, men. Så får vi en rad här nu också, då. Alltså, får vi en till här. Här eller här. Så är det här huge, alltså. Oh my god, den ökar alla till 5. Nej, till 3, okej. Kom igen. Lägg här eller här. Kom igen. Kom igen, mer wilds. Ja, okej. Okay. Väldigt dålig setup, men kan jag få här och här, bra symbol, så. Här och här så har vi i alla fall en line. Och där också har vi line, ja. Här och här. Eller här. Nej, det där var en skakig bonus, men. Nej, den var ingen bra, men vi tar den då. Holy shit. Bra första video, som fan. Höj bettet igen, fan. Fan vad sjukt. Vilken jävla sjuk video. Oj. Här är det ingen line. Vilken jävla sjuk video. Satan alltså.
höja mer nu alltså. Ner till 200 och sen kommer vi casha ut för den här videon. Jävligt bra första video. Måste nöja oss. Om vi inte kan få en till här lite snabbt. Sista spinnen här då boys. Ja, oh, en bra video som fan alltså. Ja, vi hörs i nästa video boys. Ta hand om er. Ha det bra. Hej.